Hej och välkommen tillbaka till Mix. Och hej, välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en ny video. Och idag så ska vi veta rätta saker utan händren. Alltså en challenge. Ja, det är en challenge. Och vi ska försöka ta saker utan händren. Jag vet inte hur bra det kommer gå, men jag hoppas att vi lyckas med det. Och vi ska försöka klara så snabbt som möjligt. Kanske under en minut ska vi försöka få. Men man vet ju aldrig, någon kommer kanske ta lite längre. Man vet aldrig. Så, med det sagt, vi börjar på. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det en ny video och idag ska vi lite så det är lite kul grej. Jakob kommer inte veta av det här, men att han tror att vi ska ha en som muffins challenge till det snabbast. Men vi har vår gamla vän Ghost Chillin. Flashback. End of flashback. Som han ska få äta. Som en liten som är sådär prank, lite sådär skämt med han. Vi ska skämt med han lite igen, lite som en. Och så snart så syns vi. Så ja, vi ska börja. A few moments later. Jaha. Bra. Hej, vad heter nu? Så ska vi säga att nu är vi redo. Ja, Jakob, vill du berätta vad vi ska göra idag? Nej, vad vi ska göra idag så vi ska bara försöka äta grejor utan händren och se vem som är bäst på det. Jag vet ju inte vem som kommer vara bäst på det, men jag tippar att jag kommer vara bättre än det faktiskt Fossin. Ja, jag kanske är lite finare om mig, så jag tänker jag klar, därför jag kanske inte kommer vara så bra. Jag är inte så grisig. Ba-boom! Är ni redo? I guess so. 3, 2, 1, kör! Nej, Jakob badat sig. Varför har du tuggt ut de här smallows? Just det, det är mat jag i för sig, men... Vad sa du något sig? Du är i ledningen. Ganska mycket på ledningen dessutom. Man lägger några stycken i munnen, så han så sväljer man hälften och stammar resten. För man använder som en sådär, vad heter det? Alltså... Congrats, Fossen! Och vinnaren är Foss! 1-0! Ja. Vet du vad taktiken är? Hamstram lägger alltid lite kindra sig. Då flaggar jag min kind så jag kommer lägga kindra full med ja, och så smälter jag på samma gång. Naja, nästa challenge. Men fy! Men usch! Usch, sockrig på lök, vad fan? Nej, nu skämtar du vad Toffe. Karamelliserad lök. 3, 2, 1, kör! Åh, jag var en tårlig, det är så hemskt. Tycker du det är gott? Vad säger du? Varför fan? Jag vet inte, Henke tar med det. Ge ni upp? Jag ger ni upp. Vi ska skåda vem som har mest lök. Jag ska äta med. Vad skulle du äta? Ät, ät. Fy. Skål. Till finalen. Yes. Jag har gått med vatten efter lök. Okej. 3. 2. 2. 1. 0. Hej, ni som har lagt det här. Vad gör du? Jag tappar. Äta något av oss. Alltså ni... Alltså, jävla intressant då. Vad då? Ja, jag känner nog det. Var? Va? Vad talar du om? Va? Va? Vad har du gjort? Vad? Äta på... Vet du vad?
Vad har du gjort? Det där är ordnaring med den här. Hej, ni fucking jävla råttor som jag. Vad har du gjort då? Kom igen nu, farsen! Ja. Vad har du lagt då i? Det har lagt ghost chili den här. Va? Va? Alltså, det var inte... Va? Har du lagt, alltså har du lagt ghost chili? Det är switchen! Nå, jag äter ett nabil där för mig att... Då, då har jag pudersockret i näsan. Då vann Jakob. Men tack för oss idag. Och syns en ny video. Yes.